Välkomna till Najaden, ställplats i Halmstad. Mitt inne i city. Idag är det den 28 november. Och nu har det rullat iväg bilar här. Det var fullt här igår kväll på lördagskvällen. Och det är helt otroligt att det kan vara så många så sent. Det är trevligt att titta här på kvällen igår. Alla ljusslingor är tända i lägenheterna här och in på city. Mycket vackert. Let it be nice if you want your present. Tell all your brothers, sisters, mama. En perfekt ställplats, nära till centrum. Jag tänker mig en 300-400 meter som man inne i centrumkärnan. Med ett ganska stort utbud av restauranger och alla slags affärer. Perfekt. Och här har vi då handkontoret till ställplatsen BK Najaden. Här är betalstationen. Och vill man kan man ju också betala då genom Go Marina-appen. Och nu kostar det 220 kronor dygnet. Och in här har vi toaletter och duschar. Bra i ordning. Varmt och gott på det här. Helt okej. Här finns också duschar. Så vi tittar hur det ser ut där inne. Tre duschar här. Här är det lite fräschare, säger du. Det är nog inte så gammalt här. Helt okej. Okay.